Vi stande her og Estate National i Andorra, og kjammer her har vi Sølve Vatnamar, og Sølve, jeg er nesten hos deg, velkommen til Andorra. Jo, takk. Tid av å være nå, når jeg er det vi gjør til å vant, og hva til noen akkurat nå, hva skjer? Ja, jeg heter faktisk Finnes og Slea, jeg heter Minner og Jannik om det her, høyme, alt for nå til han og Vatter, så jeg trykker vi at vi også spiller med Førjøen, det er som har vært i Førjøen spill. Men är det något som det var fruktat sig inte? Det har vi snackat sig runt det och det är kraftiga utmeldingar in your hope om att man ska inte ha folk sådär. Ja, ja, Sean, vi har sett några video här i Vötlund ser öliga svarsar ut och vi är faktiskt fan pratiga här hemma. Men nu har vi tränat för första fär och som det är värde så är det inte Vötlund som får skilt i morgon. Det är väl inte Vötlund. Så hade vi nu varit stor förramarstare och det vill säga att du kanske oftare än så är bra att spalt som favoritter. Men det kan inte vara ofta att du är favoritter som förska landslagsläggare. Hvordan fyrer dere som man sitter til det? Jeg vet ikke. Jeg møtte ikke selv at vi er større for Rytterland. Det er selv om man har hørt av flere ferien her. Vi da ser Disney Kjødøy mot Lettlandet. Her Lettland vinner 8-0 på et felt og mål. Og så har vi sett Disney mot Schweiz. Her er det tappet 2-8. Så da visste det var veldig hardt arbeidende li. Som verger rettelig vel. Og til å vite vi selv, eller fra oss selv, at det er bedre lengt. Så jeg halte at vi skulle være imager. Og jeg trykker for at tålsemmer vil være viktig til Disney. Du har spalt högre och vankre för det mesta av allanslinjen, men det dröljer nästan tur på att du ska lina mina spela nu. Till spel då, jag har vuxit inte. Är du klar vid det här tillfället? Ja, själv var det. Det är inte som en erbjörn. Det är inte utkänt för mig, så det är inte bara att det är erbjörn som jag tänker gärna och tar sig inte fram till. Vad ska till? Tar du inte mot de där kvittlinjerna i annan kväll till fjärvarnaktör? Ja, en god presentation så är det väl nog dör och så är det att det blir till och det blir till trusti så är det halta så jag glad. Ja, och vi där har finns en man som lustar rulla väl efter för att Sölve säger det är sånt landsvän jag håller som lägger ska trycka så här att Sölve säger där rätta. Men det är alltså här och det är i morgon och det är klockan 5 förjar mot Andorra. Nine points.